Jag ska säga det att det här är ganska viktigt också. Att när det var slut, när han Bengt Ulle var det sådana knäpp och så tog han en massa saker. Då låg det fasaner där utspridda på gatan, inte gatan, men i markerna där. Och då vaknade Bruno till och sa, vad fan, han blev lite förvånad. Vad fan, jag tänker vad fan, aldrig mer följa med. Jag fick inte skjuta någon, han var jävligt gnällig, den här Bruno. Jag tänkte inte att vara med, för jag fick inte skjuta någon fasan. Men då blev Bengt Olof, då blev han förbannad på grund av det. Ja fan, du får skylla dig själv och sitta här och äta den här jävla gollor. Du får fan få vara med. Ja visst. Sen, men det är klart. Och det var det som att det hände någonting med Bruna. Han sjönk ihop hela kroppen. Mm. Han lommade iväg och han hade ju smält i sig så jävla många chokladlimpor. Så han hade ju skett på så och så. Det såg ju Bengt Olof, men han sa ingenting. Men han tyckte synd om honom. Han tittade på Bruno när han gick iväg och han, hela kroppen hade liksom krympt ihop. Han var liksom krum hette det. Krum? Ja. Vad betyder det? Vad var han? Ja, han sjönk ihop liksom, som Kallegulla. Som Kallegulla? Ja, Kallegulla, det var ju han som var gift med Sonja. Hon sjöng i kapellet. Alltså jag hänger inte riktigt med. Nej men Sonja, hon sjöng ju så jävla falskt. Hon var han sjönk ihop som Kalle Gulla. Och Kalle Gulla var alltså gift med Sonja. Och vem är Sonja? Ja det är hon som brukar sjunga i kapellet. Hon som brukar sjunga, han? Nej, Sonja. Är det en hon? Ja, ja Sonja du, för fan det hörde jag var på namnet. Ja du är twinfolk. Ja visst. Hon brukade sjunga i kapellet, men det var så att hon var så jävla fet och stor. Uh-huh. Och kunde inte sjunga. Mm. Så det var ju för fan ingen som ville lyssna på henne när hon kom dit. Kunde hon sjunga? Nej, hon kunde trodde det där kanske. Trodde att hon kunde sjunga? Ja, hon trodde hon kunde sjunga, men hon hade som varit på besök på Dalarna. Besök i Dalarna? Ja, hon fick en dagmaska. Uh-huh. Ja. Och då när hon kom tillbaka så var hon förrän förfärad. Jag tror hon fick en traumatisk upplevelse där. Det var något ännu sjukt. På det Karlmajoren. Han gick inte dit på den lilla garden. Förstår du vad jag menar? Ja. Han hade refererat att han sa att du ska inte komma hit och tro att du kan sjunga när du kan depilera istället. Nej. Det var så demonstrativa på pronomen på den tiden. Ja. Och då kom hon tillbaka och då hade hon ju svält upp och blivit stor som fan. Hon har ju också ätit chokladlimpor. Ja. Hon tyckte också om det. Det är som att det går någonting. Chokladlimporna, finns de fortfarande? Ja, de har de här i den här handelsboden. Ja. Ja, jag har de sådana chokladlimpor. Det är som att det är någon... jag tror att han heter... ska jag säga här. Han heter Deuterium. Vad heter han? Hade han bakat in i limpan en gång. Vadå? Och det var ju för fan... Uh-huh. Det var någon stackare som fick dem i den... Så, det är som menar det. Jag ska fråga en sak. Det här, det var Bruno. Bruno sjönk ihop. Ja. Som Kalle Gulla. Vad hände sen? Jo, det var så tragiskt. Det var tragiskt. För sen fick vi höra. Han kom ju hem. Och det här fick vi höra av Sonja. Mm-hmm. Ja. Men varför gick Bruno hem till Sonja? Han var gift med henne. Det var ju Kalle Gulla som var gift med Sonja. Nej, de var kusiner. Kalle Gulla och Bruno. Sonja och Kalle Gulla. De var kusiner. Ja, de var, men det var... Du sa att de var gifta. Så är det? Ja, det sa du. Ja, det var nog efter då. Att Bruno... fast det hände ju så olycka. Det var ju olycka. Ja, berätta. Det var olycka med Bruno. Jaha. Han kom hem. Och det här fick vi höra av Sonja. Mm. Han kom hem. Han var så inte lik. Nej. Han tog tabletter. Lade sig bakhåret. Gud. Ja. Och på morgonen när han vaknade var han död. Men var han... Men varför... Jaha? Nej, det var så här var det. Han tog en Alvedon och gick och duschade. Jaha, det är ju ganska stor skillnad alltså, måste man säga. Och när, på morgonen han vaknade mådde han bra. Ja, han mådde bra. Ja, det var fint. Han var inte död. Ja. Det var bara att han var lite ledsen. Att han, inte, han hade ont i magen och att han inte hade skjutit fasaner. Okej. Okay. Men annars var det bra med honom. Ja, bra. Men nu var det så här att, som jag skulle fortsätta nu, den här Dinkelspiel som kom. Vad sa du? Dinkelspiel. Dinkelspiel? Ja. Han heter Dinkels.
Dinkel. Ja, det var han, ambassadören som kom i trakten. Aha. Han hade tagit sån, vad hette det på den tiden? Ja, det, han kunde diffundera. Aha. Ja. Ah, och det var som att det var innan dyngdöden hade uppgått i den andra landskapen. Men den dekosocialförfattningen hade så skolarna. Ja, visst. Jo. Men han D.O. att han hade diskrimineringsombudsmannen. Han hade inte fått någon diskurs. Men det hade de andra fått. Vad säger du? Det hade de andra fått. Ja, men vad sa du innan? Jag hänger inte riktigt med. Ja, det var han som diskrimineringsombudsmannen. Diskrimineringsombudsmannen? Ja. Vad hade han gjort? Ja, han tyckte inte om att de kom och klanka på Sonja. Hon sjöng ju falskt, jag berättade ju för dig. Ja. Ja. Jag måste bara försöka få saker på plats här. Det är ett stort pussel här. Och det var ju, hon skulle ju gifta sig med... Jag måste bara förstå. Men du måste på... Att, men vad fan, du frågar ju vad med Hanna och Sonja. Ja. Du måste säga... Men jag måste bara... För Bruno, han dog för, ju. Han dog. Dog Bruno? Ja. Han blev ju ledsen. Ja, då tog han liv alltså. Han hängde sig i elementet. Och då blev alltså Sonja, då gifte sig Sonja och Kalle Gulla. Hette han Kalle Gulla? Nej, han heter Kalle Gula. Kalle Gula. Han kallades för det. Han har så jävla mycket ägg. Ja, du förstår. Kalle Gula. Ja. Mm. Han slängde vitan. Okej, så det var alltså, det är alltså så här ungefär det hänger ihop. De skulle ut och jaga fasaner. Ja. Och Bruno, han var så jäkla snål, så han satt och åt upp sina godisar. Och då blev Bengt Göran, hette han så? Ja, Bengt Olof. Bengt Olof, ursäkta. Han blev arg på, vad hette han? Ja, Bruno. Bruno, ursäkta. Och, men, jag tycker han, jag kan inte rätta åt honom. Nej, han blev arg för att han inte gör någon fasan, och sen sjönk han ihop. Ja, göra fasan och sen skjuta dem. Ja. Jag skjuter. För fan, en jävla massipantillverkning. Nej, men skjuta, jag sa väl det. Skjuta. Nej, du kanske inte gjorde det. Jag bara tycker om Café Leif, för att igår när jag var på den här... Jag måste bara få reda. Jag var på sådana Maranata-möte. Ja. Då var det som, det var någon liten café där vid sidan av. Mm-hmm. Och då kom han, Bert Olof. Då var han där också. Han kom där? Ja, han kom. Han sa, kom här, ska du få smaka på något gott. Mm-hmm. Och då kom han och då hade han en liten kopp med sig. Mm-hmm. Och det var som att det var någon, det var som i kaffe, men det var som mjölk i. Uh-huh. Och det var förbannat gott. Det var kaffe i le, sa han. Kaffe i le. Ja. Och jag började le och skratta. Oh. Men det var inte det han sa. Och jag var rolig där, Bengt Olof. Ja, vi såg Djungelboken igår. Uh-huh. Ja. Skulle du titta den bara? Det var som, jag förstår inte hur mycket jag har det. Nej. Mm. Men jag måste bara fråga en till sak. Vad är det här med din... Varför berättar du... Varför tycker du det här är viktigt då? Jo, för att Bruno, han var ju väldigt speciell. Det var min pappa. Du, ska gå och göra lite kapulé till det? Kan du berätta? Jag kan bara fortsätta berätta lite. Ja, du kan berätta. Ja. Så ska jag göra lite... Vad är det? Det är så jävligt tråkigt när han kom till honom. Det är mitt barnbarns barn som har kommit hit på besök. Och han... Vad är det med dig? Det var väldigt trevligt att få prata med dig här, Carl Otto. Och vi kanske kan göra något mer längre fram. Samla, det här gick lite hastigt. Ja. Lite osammanhängande känslor. Det är vad jag kan sitta och prata länge. Ja. Men nu är det faktiskt dags att bryta, för jag ska åka vidare. Har du Jäkne? Vad sa du? Jäkne, det var så allmän närmande skolan. Men så skulle unglingen. Ja. Han... När de hade skola här förut, de har och då tackar jag för mig och säger hej då, och så ses vi så nästa vecka i ett nytt program. Och då kommer jag väl befinna mig någon annanstans i Sverige. Hon så, kan du vara tyst nu? Så, och då får jag tacka så mycket för mig.